Bye.
suona di meno ancora. Nu kommer era barn och barnbarn att få sjunga för oss, och så härmar ni dem bara precis som de härmade mig. Är ni...
nu så vill jag ha lite hjälp av publiken här igen. Och vi ska använda fot och hand nu. Så ni måste sitta ordentligt så ni kan. Och då vill jag att ni ska göra så här. Ni kommer att känna igen den här rytmen så här. Thank you.
hoppas att ni har haft en härlig stund. Efter konserten är det väldigt viktigt att ni hämtar era barn på den plats som ni har kommit överens med respektive förskola att ni ska hämta era barn. Och att ni pratar med pedagogerna på förskolan innan ni tar hem dem. Och sist men inte minst så vill vi tacka barnen för en fantastisk sånginsats.